Okej. Vi är lite fulla. Jag och Hampus gör en låt här, va? Du kan ju börja och filma skärmen lite. Kan visa här. Okej, vi har lagt in etta här. Vi har lagt in ljud här. Går så här. I alla fall. Sen går vi in här. Så. Så går vi in på tvåan här. Här har vi inte lagt till något. Men vi kan lägga till så här. Fyra. Grovt, grovt. Där. Så. Sänker lite. Sen gör vi så här. Lägger vi in där. Sen lägger vi så, säger vi. Lägger vi två där. Lägger vi en där. Okej. Ska vi se lite... Okej, och nu kommer andra här. Den är grå! Okej. Där är den. Lägger vi till den. Vi lägger in den där. Ser vi så här. Piano roll. Pam. Pam. Så. Ska vi lyssna? Vänta. Sänk lite. Pam. Den kan bli grov. Vänta. Oj. Alltså sången är snar, alltså fan, videon får inte vara för lång, säger vi. Men jag måste gå in på pärden 4, för det är inget där. Gå in på 6 där, i piano roll istället. Så jag så. Så. Så går vi in så, och så. Och så. Nu kör vi låten, sen kan vi pausa. Okej. Skål för våra grovaste låt. Fyra knappar upp detta. Fuck it. Jag lovar. Vi ska sluta nu, men jag och Hampus, vi ska göra en låt, lägga upp på bloggen. Och it's a promise. Annars slutar jag blogga. Puss.